Det är en jättenyhet. Vi kan tala om en av de största nyheterna i svensk näringsliv på många, många år. Att Cevian skulle sälja aktierna i AB Volvo förr eller senare kanske inte var så oväntat. För en aktivistfond måste sälja vid något tillfälle. Men att de säljer till kinesiska Geely. Att kinesiska Geely blir största ägare i Sveriges största industribolag. Det är mycket sensationellt och väcker många frågor om vilka konsekvenser det här får för framtiden för AB Volvo. Ja, på onsdagen så stod det klart. Cevian Capital med finansmannen Christer Gardell i spetsen säljer hela sitt innehav i lastvagns- och anläggningsmaskinstillverkaren Volvo till kinesiska Geely. Priset är hemligt men ligger kring 27 miljarder kronor. Vad som ligger bakom att Geely, som sedan 2009 också är majoritetsägare i Volvo personvagnar, nu köper AB Volvo, det återstår att se, menar DI:s analytiker Ulf Pettersson. Det är möjligt att det har något med varumärket att göra, att man liksom ville säkra det och kanske man vill hitta någon slags, det som Geely har varit framgångsrika i, det är att få ut Volvo personvagnar på den kinesiska marknaden, och där skulle de kunna hjälpa lastvagnar. Men ja, jag vet inte, kineser är väldigt, väldigt långsiktiga här och det är en överraskande affär. Det var ingen som trodde att det skulle bli så här. Christer Gardell säger till Dagens Industri att man nu lämnar över bolaget till en bra och långsiktig ägare. Gardell säger också att Cevian är nöjda med den 11 år långa Volvo-investeringen och konstaterar att man i slutkalkylen ser en vinst på nästan 20 miljarder för sitt innehav. Men för Volvos aktieägare så väntar dock sämre tider. I varje fall om man ska tro på DI:s Anders Hägerstrand. Det är negativt för aktien, min klara ståndpunkt. Alltså när man har Christer Gardell som huvudägare, Christer Gardell och Cevian Capital, då vet man att han gör allting varje minut för att maximera aktieägarvärde. Och gärna så fort som möjligt. Nu kommer det antagligen en väldigt långsiktig industriell spelare som styrs mycket av politik in som huvudägare. Vi har egentligen, han kommer inte att fokusera lika mycket på aktieägarvärde, det vågar jag slå fast.